Fiction-bokhandeln här igen. Vi har celebert bestök Ola Skogäng här och signerar sin nya serie. Ni är jättevälkomna hit och prata lite och få ert seriealbum signerat. Men först ska vi som vanligt ställa våra tre bokmässefrågor. Första frågan, vad läser du just nu? Just nu håller jag på med mycket research inför fjärde boken. Jag tecknar på tredje boken och gör research inför fjärde boken. Så att just nu är det mycket bibelkoder och sådana grejer som jag läser. Så det är mycket faktaböcker. Eller fakta får man läsa. Ifall du skulle få ta med dig valfri person, levande, död, påhittad eller verklig till mässan och gå med på mässan, vem skulle det då vara och en motivation till det, tack? Ja, men det är ju min förtjusande bättre hälft som är med mig på mässan. Om inte hon hade lust att åka så skulle jag nog gärna spankulera runt med Jules Verne eller Oscar Wilde eller någon. Det skulle vara kul att se vad de har att säga om det här. Men framförallt Anna. Finns det någon serietecknare eller författare som har inspirerat dig extra mycket för dina verk och för sättet du är? Ja, naturligtvis finns det. Det är ju Hergé med Tintin är ju ett givet namn. Alltså. Sen även Tardy med Adele-böckerna. Även när jag var liten och liksom såg det här med Kurt Swan som tecknade stål och sådana grejer. Och jag själv kände att Jesus, det där ville jag göra. Så det är ju många tecknare förstås. Självklart. Har du lust att prata lite om dig själv i någon minut och prata om vad du gör? Ja, visst. Jag heter som sagt Ola Skogäng och är serienörd. När jag presenterar mig som serietecknare så brukar folk, de som är 20 och neråt tycker att det är ballt, medan de äldre lägger huvudet på sned och säger, men vad gör du på riktigt? Delvis så har ju de äldre då rätt, för att jag undervisar även i serieteckning och sånt där. Men på riktigt så vill jag nog ändå säga att det är det här jag gör. Och Theo har jag jobbat med i, jag tror att det är kanske 7-8 år nu eller någonting sånt där. Och det fylls hela tiden på med nya idéer, så att förhoppningsvis så kan jag fortsätta med Theo tills jag trillar av pinn, hoppas jag. Ja, det är väl lite grann. Kom och köp. Tack så mycket. Välkomna hit.